sky. What will follow be your name? Johnny skulle gå ut. Då sa hans mamma med där i brösten: Johnny, var ska du gå? Jag är så orolig för dig. Men Johnny, han sa bara: jag ska till Jägershill. Så Johnny gjorde incheck på bensinbacken. Det skulle han tjejo. Så vi ses. Jag vet inte hur lång pausen är, men jag gissar 2,5-3 timmar. Men vi ses snart igen. Hej, hej!